Jag ska rita grafen till y är lika med 2x plus 1 och y är lika med 4 minus x i samma koordinatsystem. Och jag börjar med den blå linjen, så har jag m-värdet 1 och k-värdet 2. Det betyder att den räta linjen skär y-axeln när y är 1 och den lutar 2. Så att då kan jag utgå ifrån den här skärningen och så sen så ritar jag en linje som har lutningen 2. Och nu ritar jag den här i två steg på grund av min ritplatta, för det är lite svårt att använda linjal när jag ritar på den här. Då ska vi se. Så där bör det se ut. Så där. Och sen då så har jag den där linjen. Y är lika med 4 minus x. Då är m-värdet för den här 4 och lutningen är minus 1. Står det ingen siffra så är det en etta och minus minus 1 blir lutning neråt med 1 då. Så att då börjar jag här i 4. Och sen så lutar jag den 1 på det här sättet. Så. Och så sen så vänder jag på alltihop och så sen så ritar jag på det där sättet. Så där. Där har jag de här två räta linjerna.